Under oss breder Rwandas dimhöljda skogar ut sig. Det är tusen kullarnas land. Ett land plågat av inre konflikter, men som nu är på väg att återhämta sig och därmed givit en strimma hopp till en av dess mest skygga och hotade invånare. Vi har precis lagt ifrån oss våra ryggsäckar och här på bergsängen, här uppe, ett par hundra meter ifrån oss, finns bergskorridorna. Nu ska vi gå dit och titta på dem. I den här programserien följer vi med Allan Karlsson till de mytomspunna bergskorridorna. Vi är här för att ta reda på hur många bergskorridor det finns. En svår och resurskrävande utmaning. It's like putting a man on the moon. Vårt mål är att få en bättre överblick över hur djuren mår och om vårt arbete ger resultat. Skitstyrt att sitta helt tyst eller? Gorillan är en av våra allra närmaste släktingar. Detta gör vårt möte speciellt. I think all of my adrenaline was pumping. Om man tittar på gorillan så spanar den ju in oss också. Och nu förs våra tankar till våra egna barn när man ser ungarna leka. Just kind of makes you feel all warm and fuzzy inside. Gorillan lever i grupp och är ett mycket socialt djur. Den är oftast missförstådd som farlig, men är tvärtom en sjuk och fredlig jätte. Bergsgorillorna är lite inklämda med sin livsmiljö mellan jordbrukslandskapet och den högalpina zonen. WWF försöker skydda arten i att minska påfrestningen på gorillans livsmiljö. Ett exempel är projektet Gorilla Water. Det ger bybor tillgång till rent vatten utan att påverka gorillans områden. This is a household water tank. Yes. Nyuma rero yo kubona amazi y'inkunga twatewe na RDB cyangwa na PCG bafashijwe n'abazungu b'abanyeswa. 10 years ago, this area was not used by gorillas. But now, already have 4 groups of gorillas in this area. This is a solution. It's one of them. Thank you. WWF:s arbete handlar också om att utbilda och bygga förståelse. Varför är gorillorna så viktiga för lokalbefolkningen? Och vad är egentligen lokalbefolkningens syn på sina grannar? There's a say that protect nature and back nature protect you. Without nature, we can't exist. Because nature provides us a lot, more than we provide it. So that's why it's important to protect nature. Trots ett gediget arbete kvarstår många hot. Hot som, om inget görs snabbt, kan driva bergsgorillorna till utrotningens rand. I nästa avsnitt kommer vi titta närmare på alla de faror som hotar bergsgorillorna. To me, when you kill gorillas, it's like to kill. Och vad vi måste göra för att inte förlora denna fantastiska art.